Retribution. The war rages on. Kehren Sie bitte sofort zur Basis zurück. Tut mir leid, Basis, ich kann Sie nicht mehr hören. Ich gebe Ihnen aber noch einen Rat mit auf den Weg. Du musst das Eisen schmieden, solange es heiß ist. Du kommer laga mig in i syntaxar i Frank i Peter som precis har börjat. Först ut var det Metal Dust Level 1-4 av Velle Ertball från spelet med samma namn, nämligen Metal Dust. Ett Commodore 64 eller som jag tror fortfarande är under konstruktion. Ikväll kommer det mesta av syntaxar att ägna sig åt remixer på spelmusik, så dra på stereon på full volym och höj basen ett par snäpp. Yeah.
Du hörde Crash Man Test Dummy av AE i Syntax Hour i P3. Remixaren AE kan verkligen sin Mega Man 2, så vi spelar en till av hans remixer som du hittar på remix.overclocked.org. Remix.overclocked.org. Är igen här med Airman Windshear, en remix på Airmans bana i Mega Man 2. Vi fortsätter plocka från remix.overclocked.org. Känner igen det här spelet? Jag kan tipsa er om att det är till NES.
Teenage Mutant Ninja Turtles Teen Turtle Trip av Kain Minter och Roddy Toomin. Och som ni kanske hörde var det från det första Turtles-spelet till NES. Jag minns att spelets tredje bana var ohyggligt svår och jag dog alltid på det där svåra hoppet i slutet. Usch. We'll be right back.
Central Park In-Game av Puffy 64. En remix från spelet Last Ninja till Commodore 64. Från tysk remix går vi över till svensk metal remix. Det är bandet Game Over som släppte sin första demo i februari i år. Bandet startades av Elisabeth Wire McQuide Pesuvanis 1998 och är från Stockholm. Här kommer deras Punch Out, Little Max Confession. Out Little Max Confession av Game Over. När Elisabeth alias Wire McQuade var 13 år
tyckte hon sina pianolektioner var så tråkiga så att hon började härma musiken från sina favorit-tv-spel Super Mario, Castlevania och Mega Man 2. Ända sedan dess hade det varit en dröm för henne att göra om dem till riktig musik. Så småningom lärde hon sig spela även gitarr och gjorde sin första Nintendo Metal-sång 1996. Det var The Grim Reaper från Castlevania. Då hon 1998 lämnade gruppen Cryptic Art tillsammans med Kimpa började hon realisera drömmen på riktigt. Och i år kom då slutligen den första demon med Game Over. Det kanske mest intressanta med gruppen är att de skriver astuffa texter som passar till spelen. Det övriga i gruppen är sångaren Timo, Team Reaper Hovenen och trumprogrammeraren Jonas Kimpa Kimbrell. Du hittar den på www.nintendometal.com. www.nintendometal.com. Där kan du bland annat beställa deras demo som du bara måste ha. Thank you.
och Rocky Eerie's theme från King of Fighters 97 till Sega Saturn. Före den hörde du introlåten från Powerplay 64. En cartridge som jag hittat till Commodore 64. Jo, det finns faktiskt cartridge eller kassetter som inte är vanliga kassettband till 64 också. Du pluggar bara in dem där bak och slipper all laddningstid. Vem som gjort låten eller om den går att få tag på nätet har jag ingen aning om. Nu är Syntax Error snart slut för idag, men varför inte gå in på www.kohina.com och fortsätta streama lite skön 8- och 16-bitars musik. Adressen var www.kohina.com. Bekväm, enkel internetradio som funkar bra när Syntax Error är över. Sist ikväll kommer här Guyana Sisters Ingame från Amiga-versionen, komponerad av Chris Hulsbeck. Hej då!